Vilken är den här funktionen? Jag har redan tagit fram att m värdet var lika med minus 3 och k värdet var minus 2. Och Rätta linjer skrivna på den här formen ser ut på det här kx plus m. Så jag byter ut k värdet med minus 2 och byter ut m värdet med minus 3 och då får jag svar. Linjen blir då y är lika med k-värdet minus 2, minus 2x och m-värdet är minus 3, så det blir minus 3, sådär.